förklara två olika sätt som du kan räkna ut 25% av 300. Så vad du kan göra, du kan ta 1%. 1% av 300 kronor betyder att det är 300 dividerat med 100, då är det 3 kronor. För att få 25% så får vi 25 multiplicerat med 3 kronor, då får vi 75 kronor. Okej, ett annat sätt är att 25% är en fjärdedel, alltså 25 hundradelar, och det är ju en fjärdedel. Så om jag skulle dividera 300 med 4, då får jag också 75 kronor. Okej, det är två sätt nu. Tre sätt är att jag ska multiplicera 25 hundradelar direkt med 300 så att jag får nollorna försvinna på något sätt. Då blir det 1, 3 gånger 100 är ju 300. Så 300 dividerat med 100 är ju 3. Så får jag också 75 kronor. De tre olika sätt skulle jag kunna använda.